Välkommen till föreläsningen om strålning i medicinens tjänst. Den är uppdelad i 3 delar. Först ska vi prata om strålningseffekter på levande organismer. Sedan medicinska tillämpningar, både inom diagnostik och terapi. Och till sist produktion av medicinska radionuklider. Vad händer när vi utsätter en levande organism för joniserande strålning? Till exempel en människa. Det hade ju varit väldigt kul om vi kunde överta egenskaper från djur eller bli väldigt starka och gröna. Men det är ju tyvärr inte sanningen. Det händer andra spännande saker som att man får röd hud. Det här var den första observationen av biologiska effekter från strålning som Henri Becquerel upptäckte efter att ha haft en väldigt stark radiumkälla i sin västficka. Det här är absolut inget jag kan rekommendera. Det var nämligen så att flera pionjärer inom strålning dog i början av 1900-talet. För man visste inte att strålskydd var någonting nödvändigt helt enkelt. Så vad var det då som hände? Jo, det kritiska steget är när joniserande strålning interagerar med DNA i cellkärnan. Då kan det uppstå skador, som till exempel att den ena spiralen på DNA går av. Det här är relativt enkelt för cellen att laga och det är vanligare för låg LET-strålning. Alltså strålning som avger lite energi på en sträcka. Som till exempel gammastrålning och betastrålning. Om man utsätts för mer strålning, ja då kan båda spiralerna gå av men på olika ställen. Och det här går fortfarande att laga, men det är förstås svårare. Och det är fortfarande vanligare för låg LET-strålning. Sen så kan båda DNA-spiralerna gå av på samma ställe. Och det här är svårt att laga för att hela spiralen helt enkelt åker isär och går av. Och det här är vanligare för hög LET-strålning som avger mycket energi på en kort sträcka. Som till exempel alfastrålning. De här skadorna då, de kan uppstå genom antingen direkta interaktioner eller indirekta interaktioner. Vid de direkta interaktionerna så träffas DNA direkt av strålningen som en foton eller en partikel. Och den här interaktionen i sig då orsakar att flera kemiska bindningar i molekylen bryts. Det här är mer sannolikt för hög LET-strålning. Sen har vi de indirekta interaktionerna när strålningen interagerar med omgivande media, till exempel vatten. Vi består ju till största delen av vatten. Och då bildas radikaler som är molekyler med en fri elektron. De här är väldigt reaktiva. De vill snå åt sig en till elektron och bilda ett elektronpar. Så de här radikalerna i sin tur reagerar med DNA-molekylen och bryter kemiska bindningar. Och det här är mer sannolikt för låg LET-strålning. Ja, DNA det är nödvändigt då för att cellerna ska kunna reproducera sig. Och det här innebär att snabbt delande celler, som vi har i till exempel tarmar och benmärg, de påverkas extra mycket av joniserande strålning. De är extra känsliga helt enkelt. Men det är också viktigt hur mycket strålning vi utsätts för. Om stråldoserna är små, ja, då är cellens reparationsmekanismer i normal funktion och vi kan åtgärda skadorna som uppstår. Om vi däremot utsätts för höga stråldoser, hög dosrat, ja, då kan det bli för mycket skador för att reparationsmekanismerna ska klara av det och reparationerna kan gå fel. Det här kan på kort sikt leda till något som heter acute radiation syndrome, eller vi kan säga strålsjuka på svenska. Då får vi symptom som beror på skador på de strålkänsligaste organen, benmärg och tarmar som vi pratade om. Och hur allvarliga symptomen blir, det beror helt enkelt på hur mycket strålning man utsätts för. Och det kan till exempel vara dödligt om det är väldigt mycket strålning. Men på lång sikt, då istället så kan man uppstå cancer beroende på att skadorna på DNA helt enkelt lagas fel. Om vi tar ett exempel, olyckan i Tjernobyl. Där var ju personal som var involverade i jobbet med att städa upp efter den här olyckan. De utsattes för väldigt höga stråldoser. Och vad hände då med dem? Till skillnad från vad man ibland kan tro så blev det inga galna mördarmutanter utan det var ett fåtal som dog i strålsjuka. Och på längre sikt så har man sett att frekvensen av leukemi, alltså blodcancer, har ökat i den här populationen.
Så strålning kan alltså ge upphov till cancer och en av orsakerna till det är att lagringen av DNA går fel. Men tumörer innehåller i sig väldigt snabbt delande celler och det här innebär att de är mer känsliga än frisk vävnad. Så strålningen kan alltså användas för cancerterapi. Medicinsk tillämpning kan vi dela upp i två delar. Antingen diagnos, där man helt enkelt försöker ta reda på vad som är fel med patienten. Och terapi, där man försöker bota patienten från olika typer av syndrom. Diagnos kan vi också dela upp i två olika delar, nämligen bildtagning eller funktionsstudier. På samma sätt med terapi, där vi talar om extern strålterapi och intern strålterapi. Och terapi kan i båda fallen vara antingen botande, att vi gör patienten frisk, eller lindrande, där vi gör patienten mindre sjuk men inte frisk. Diagnos. Vi börjar prata om funktionsstudier. Precis som namnet antyder så undersöker man helt enkelt funktionen hos ett organ till exempel. Man ger patienten ett radioaktivt preparat och sen mäter man hur det här preparatet absorberas eller späds ut eller koncentreras eller utsöndras ur kroppen genom att mäta radioaktiviteten. Till exempel kan man mäta upptag av jod i sköldkörteln med jod 131, mäta blodvolym med krom 51 som ersätter järn i hemoglobin eller absorption av vitamin B12 med kobolt 57 som ersätter kobolt som naturligt finns i vitamin B12. Den andra typen av diagnos, bildtagning, ja, den kan man i sin tur dela upp i extern strålkälla och intern strålkälla. Vi börjar prata om extern strålkälla. Då genererar vi strålningen utanför kroppen som här representeras av den blåa fyrkanten. Så skickar man strålningen genom kroppen och detekterar på andra sidan. Absorption i olika vävnader inuti kroppen ger sedan en bild. Och det här är till exempel vanlig röntgen som många har stött på. Och den ni ser här är den allra första röntgenbilden som togs redan 1895. Och det är fru Röntgens hand, man kan se hennes vigselring. Sen har vi även datortomografi, eller CT som man också hör att det kallas. Datortomografi är egentligen bara en avancerad form av röntgen där man snurrar både strålkällan och detektorerna runt och längs med patienten. Då får man jättemycket data som man numera då med hjälp av datorer kan processera och ta fram bilder som innehåller mycket mer information än en vanlig planar röntgenbild. Om vi går till intern strålkälla, ja, då ger vi patienten ett radioaktivt läkemedel som avger fotoner och sen så detekterar vi strålningen utanför kroppen. Och det här läkemedlet då ackumuleras i till exempel bara sjuk vävnad som cancertumörer och så kan vi ta en bild av dem och se var de finns inne i kroppen. Och de här bilderna då kan vi ta med antingen gammakamera eller SPECT. De nuklider som man kan använda då och ge till patienterna är framförallt teknetium 99 som har en kort halveringstid på 6 timmar och som avger fotoner med lämplig energi som vi kan detektera. Och SPECT i det här fallet är en avancerad form av gammakamera där man kan röra detektorerna runt patienten och längs med, precis som CT. Sen har vi ytterligare en teknik som är lite annorlunda, nämligen PET, Positron Emission Tomography. Och den baseras på radionuklider som inte avger fotoner i sig utan de avger positroner. När sedan de här positronerna träffar på en elektron inne i kroppen, då annihileras de eller förintas och avger fotoner med 180 graders vinkel som vi kan detektera utanför kroppen. Och eftersom man kan detektera de här två fotonerna samtidigt på olika sidor om patienten så kan man få väldigt detaljerade bilder med PET. Och nuklider som man använder till PET, de är lite annorlunda. De har oftast en väldigt kort halveringstid och många av dem finner man i organiska molekyler som finns naturligt i kroppen.
Men den allra vanligaste som man använder är fluor 18. Okej, nu går vi över till terapi. Vi börjar med extern strålterapi. Extern strålterapi används för behandling av lokaliserade tumörer som är ganska stora, och det används som ett komplement till kirurgi och kemoterapi. Man tillverkar strålningen med hjälp av en linjär accelerator som är helt enkelt en stor apparat som man kan slå på och variera stråltiden. Man kan variera strålningens energi och man kan variera typen av strålning. Så man snurrar helt enkelt strålkällan runt patienten, och så försöker man maximera dosen till tumören och minimera dos till omgivande vävnad. Och det här kräver förstås noggrann programmering och planering. Intern strålterapi. Då finns strålkällan inuti patientens kropp. Det kan antingen vara i form av solida radioaktiva nålar, och då kallar man det för brachyterapi. Eller så kan det vara lösningar med radioaktiva joner eller föreningar som är märkta med radioaktiv isotop. Så vi börjar med brachyterapi. Den använder man återigen för terapi av redan lokaliserade tumörer, så man vet var tumören finns. Som till exempel vid bröstcancer eller prostatacancer. Då placerar man en solid radioaktiv nål, eller frö kan man kalla dem också, nära tumören som bestrålas under en viss tid, och sen tar man bort strålkällan. Exempel på nuklider som används för brachyterapi ser ni här, och de har alla lite längre halveringstid än vid bildtagning, och de avger högenergetisk beta eller lågenergetisk gammastrålning. Intern strålterapi med lösning, ja, då riktar man sig ofta mot spridd cancer som inte nödvändigtvis är lokaliserad, eller speciella organ som ackumulerar vissa typer av nuklider, till exempel sköldkörteln. Och då kan man antingen använda en tumörspecifik substans som är märkt med en terapeutisk radionuklid, eller en nuklid som naturligt ackumuleras i den vävnaden man är ute efter. Till exempel så kan man använda jod 131 som naturligt ackumuleras i sköldkörteln, eller lutetium 177 eller radium 223. Och de här typer av nukliderna avger lågenergetisk betastrålning eller alfastrålning. Ett exempel på intern strålterapi med lösning är radium 223. Radium är kemisk analog till kalcium som ackumuleras naturligt i ben, och därför kan man använda den här nukliden för att behandla cancer som har spridit sig till skelettet, till exempel i prostatacancer. Ett annat exempel är dotatat, som är en så kallad somatostatin-analog. Och det är en molekyl som söker sig till vissa cancertyper. Och om man då märker den med radioaktivt lutetium så kan man behandla till exempel neuroendokrina tumörer. De är inblandade i hormonproduktionen i kroppen. Produktion av medicinska radionuklider. Det kan man göra på två sätt. Antingen med bestrålning av laddade partiklar i en accelerator eller en cyklotron, eller med neutronbestrålning i en reaktor. Och alltså inte en vanlig reaktor för elproduktion, utan en dedicerad reaktor. Neutronbestrålning i en reaktor kan användas på två sätt. Antingen fission eller neutroninfångningsreaktioner för att producera radionuklider. Man använder sig av termiska neutroner och dedicerade forskningsreaktorer i båda fallen. Om vi börjar med neutroninfångning så använder man ett targetmaterial som startmaterial. Det kan vara alla möjliga typer av material. Och så bestrålar man dem med neutroner och så sker en kärnreaktion. Och i den här kärnreaktionen så avges till exempel gammastrålning eller ytterligare en neutron. Och till exempel så tillverkas lutetium 177 från den naturligt förekommande isotopen lutetium 176. Då avger lutetium 176 en gamma när den bestrålas med neutroner och ombildas till lutetium 177. Med fission så börjar man oftast med höganrikat uran. Det är alltså en stor andel uran 235.
Och man kan självklart då bara producera nuklider som har ett högt fissionstvärsnitt. Och så kemiskt separerar man dem från de andra fissionsprodukterna. Och det här gäller till exempel jod 131 och molybden 99. Och då tänker ni förstås genast att men molybden 99 använder man ju inte inom medicinska tillämpningar. Nej. Men då kommer vi till en annan sak, en generator. För det är nämligen så att ibland så tillverkar man inte den nuklid som man är ute efter, utan man tillverkar en lite mer långlivad nuklid som man kallar för modern, som i sin tur sönderfaller till den eftersökta nukliden som man kallar för dottern. Till exempel så produceras teknetium 99M i en generator som laddas med modern 99M och som i sin tur har producerats i en reaktor med fission. Och teknetium 99M är ju väldigt vanlig inom medicinska sammanhang. Så efter tillverkning så absorberas modern på en kemisk kolonn och så när den sönderfaller så produceras ju dotternukliden. Och efter en viss tid så har vi fått en viss mängd dotternuklid som vi sköljer ut med en lösning som tar med sig dotternukliden och låter modern sitta kvar. Och då kan modern fortsätta sönderfalla, producera mer dotternuklid och så upprepar man processen. Så, här har vi en genomskärning av en teknetiumgenerator där vi kan se den kemiska kolonnen i mitten där modernukliden molybden är absorberad och blyskyddet runt omkring. Nu om vi går till bestrålning i en accelerator eller en cyklotron. En accelerator eller en cyklotron är en maskin helt enkelt som accelererar laddade partiklar, till exempel protoner. När de accelereras får de hög hastighet och hög energi. Sedan krockar man dem med ett targetmaterial. Vid krocken sker en kärnreaktion. Det avges till exempel neutroner eller alfapartiklar och targetmaterialet omvandlas till den nuklid som man är ute efter. Det här är helt enkelt ganska likt neutroninfångningsreaktioner, men det är andra partiklar som accelereras så man kan tillverka andra typer av nuklider. De flesta nuklider för PET-diagnostik produceras på detta sätt. Till exempel kol-11 produceras genom att man bombarderar kväve-14 med protoner. Det sparkas ut en alfapartikel och kvar får vi kol-11. På samma sätt producerar man fluor-18 med att bombardera syra-18, men istället sparkas det ut en neutron. Och vi får fluor-18 som är frekvent använt inom diagnostik. Och med det här så tänkte jag faktiskt avsluta den här föreläsningen och visa en film ifrån Sahlgrenska universitetssjukhuset i Göteborg så att ni kan få en skymt av hur det ser ut i verkligheten. Hej! Välkomna till Radiofarmakacentralen på Sahlgrenska sjukhuset. Nu står vi här utanför cyklotronen. Dörren ni ser bakom mig här, den är över 2 meter tjock och väger 70 ton. Så där inne får vi inte vara. Där har alldeles nyss producerats fluor-18 som har skickats iväg till hotceller för syntes. Så dit ska vi gå nu. Så, bakom mig här nu så ser vi hotcellerna dit fluor-18 kommer ifrån cyklotronen. Där syntetiseras automatiskt något som heter fluor-18-FDG. Den ser ut så här. Och det här görs med hjälp av sterila engångskassetter. Såna här. Som innehåller alla kemikalier och reningsutrustning och vad man kan tänka sig. Sen när syntesen är klar så slussas glasampullen med injektionslösningen ut till en sån här wolframbehållare. Den här wolframbehållaren innehåller nu injektionslösningen och kommer åka upp med en liten specialhiss till nuklearmedicin för PET-diagnostik. Nu står vi här inne på QC-lab. För innan vårt fluor-18-FDG kan frisläppas till patient så måste vi kontrollera kvaliteten. Det man behöver kontrollera är utseende, pH, radiokemisk renhet, kemisk renhet och om det finns några lösningsmedelsrester. Så man tar ett prov ifrån glasfiolen som ska till patienterna och slussar in det hit på labb. Nu har vi kommit till avdelningen för nuklearmedicin och vi står här med radiofysiker Jakob Himmelman.
Det är hit vårt Fluor 18 FTG kommer efter att det har tillverkats. Så nu ska Jakob berätta lite vad som händer här. Ja, här så får vi vialen, den lilla glasflaskan med aktivitet som ska räcka till alla dagens patienter. Aktiviteten stoppas in i den här FTG-injektorn som innehåller en aktivitetsmätare och strålskydd så att inte personalen ska få mer strålning än nödvändigt. FTG-injektorn kan mäta upp precis lagom mycket av det här svagt radioaktiva spårämnet för att man ska kunna göra en undersökning och göra bilder där läkaren kan granska och se hur patienten mår. FTG-injektorn körs in till patienten på ett förberedelserum, ett vilrum, där patienten får sitt spårämne och man ligger där i ungefär 1 timme i väntan på att ämnet ska tas upp i den vävnaden som man vill kunna se på sina bilder. När det är dags för bildtagning så kommer patienten in till kameran. Det här är en PET-CT-kamera som innehåller 2 kameror i ett. Dels är det PET-kameran som gör en bild av aktivitetsfördelningen i patienten där man kan se var spårämnet har tagits upp. Och dels är det en CT där man kan se patientens anatomi. Genom att lägga de 2 bilderna på varandra så kan man se exakt anatomiskt var upptaget sitter. Om det är ett lymfkärl eller om det är ett upptag i något organ eller i skelett eller någon annan del av anatomin. Patienten ligger på britsen, glider in i den här ringen. CT-delen sitter längst fram och PET-delen sitter längre bak. Men genom att britsen kan glida fram och tillbaka kan man göra en bild av hela patienten från huvudet till fötterna. Man kan lägga sen efteråt de 2- och 3-dimensionella bilderna på varandra och granska undersökningen.